Är ögonen med och glittrar och ett leende, så då blir ju människan vacker. Så att jag vill gärna betona det här, att för oss är inte skönhet bara ytan. Absolut inte. Utan det går inte bara att vara vacker på plast så här, utan det måste vara så här mycket till som ingår. Och en fantastiskt närvarande människa är ju väldigt vacker och som bara kommer in och bara finns. Vi är ju så med hjärnan, vi söker ju skönhet. Det gör barn också, om man jobbar på dagis så är det alltid de tar på saker som syns, och ja, om det är ett långt hår så vill de ta på det. Utan vi menar väl mer att allting kan bli vackert och att man kanske ändå måste någonstans visa att jag är aktuell, jag är i tiden. Så att förpackningen syns väldigt tydligt idag, på gott och ont.